Jajamensan, här går vi då upp på Bangkoks gator på väg för att köpa eller äta lite middag. Det är varmt som fasiken, 35 grader. Och vi börjar bli lite hungriga. Vi har haft en shoppingdag idag och vi har legat vid poolen. Och här kommer strax förbi värsta Hello Kitty-huset. Nu kurrar magen här så att vi är på väg. Ja, här sitter vi på en koreansk restaurang och vi har precis fått hjälp här utav en jättehärlig kypare. Vad är det vi ska beställa? Alltså, det bästa av allt är att vi alla har fått ett varsitt förkläde. Alltså det är bara... Tada! Du, hur grymt som helst. Hasse, vad är det vi har beställt för någonting? Koreansk mat. Jag har ingen aning om vad det är för något. Men inte så spicy, sa ni. Vi får se hur det här slutar. Vi har tagit extra pork. Vi garbade de glatt åt här. Ja, de skrattar hjärnet åt oss. Det var jättekonstigt. Gurka fick vi inte när vi var av den. Nej, det blir nog bra. Okej, ska jag gå? Åh, gud. Det här blir helt galet. Det är... Gud, jag kan inte prata. Oj, nu kommer hon ut vatten här. Ja, men det här blir fantastiskt. Det här blir jättespännande. Vi fortsätter sen när vi har lite film där maten har kommit. Ja, precis. Vi tar en liten paus här. Vi syns, tack. Hej, hej. Det var därför. Ja, här får vi fått in maten. Vet inte riktigt ännu vad det är för någonting. Det ser lite rått ut. Vi får se om vi överlever det här. Och här är någon typ av gryta. Det ryker om den i alla fall. Så att, ja, vi fortsätter. Där, nu har liksom, nu har det satt igång. Här äts det god mat. Jag zoomar in lite. Titta, kokar av sig. Fint. Viktor laddar på. Bra. Här har vi något som inte riktigt är klart än. Den här köttbiten ser inte helt... den är very rare. Och så ligger det råa räkor där också. De ska du få, Oskar. Smarrigt, va? Och Gustav, du har fått lite... oj, vad varm! Herregud! Det var den varmaste kycklingen på länge. Ja, nej, jag tror vi pausar här så ska jag också smaka lite. Vi ses så. Ha det fint. Vi ses. Ciao. Ja, men nu har vi ju ätit lite här ett tag. Och vad tycker du, Gustav? Han vet inte. Ja. Men han äter med god aptit och det kokar för fullt här i grytan. Och vi vet inte riktigt vad som ligger i den. Men jag tror att vi har gjort den här restaurangens dag, för de har skrattat gott åt oss. Det är bara bara koreaner här inne, typ. Och vi. Vad säger du, Asse? Det var jättegott. Jag går loss på ett ägg här nu. Ja. Jag vet inte hur jag ska få in i munnen på den. Ja, gud, vi har skrattat så vi är på dörr här. Ja, han ser bra ut. Mm. Barnen sitter här och tuggar i sig också. Ja, nej, vi fortsätter. Spännande. Kom. Va? Jag har också en sån här mobil. Kolla kameran. Det ser bra, va? Det är galet. Ja, nu har vi snart ätit upp här. Och vi som sagt gjorde ju den här restaurangens dag, tror jag. Så de kom in också och bjöd på några små rullar av något slag som låg här. Nu är det bara rester kvar här. Men det var ju fantastiskt gott. Ja, det var någon sushi, ja, precis. Och sen har vi ätit några, ni ser det där, det är några svampar. Väldigt speciella, lite sekt att tugga på, men måste ändå säga att koreansk mat var, eller är väldigt gott faktiskt. Ja, fortsättning för.